Hej och välkomna till en föreläsning arrangerad av Akademikerförbundet SSR. Jag heter Malvina Kumme och arbetar som professionsombudsman här på förbundet för ekonomer och samhällsvetare. Idag så ska vi få lyssna på Per Stingman som har skrivit boken Corona Express. Ni kan faktiskt vara med i en utlottning av just den här boken. Jag kommer lägga en länk i chatten så skriver ni in er mailadress så kan ni vara med i utlottningen. Ni kan också ställa era frågor i chatten så kommer vi försöka ta så många som möjligt på slutet. Jag ska inte ta så mycket mer av er tid och jag tänker att Per kan presentera sig själv lite mer ingående. Ja, varsågod! Bra, tack så mycket! Och tack för möjligheten att få prata lite grann om vad jag tror kommer bli de varaktiga effekterna av den pandemi som vi befinner oss i, men som vi också ganska tydligt på ett eller annat sätt är på väg ur. Och jag skulle säga några ord om mig själv. Jag har, som sades då, så jag och Kjell och Nordström har skrivit den här, en liten bok om en stor pandemi som just handlar om det här, där vi försöker reda ut vilka av de nya beteenden och förändringar vi ser just nu, vilka kommer bli avklingande som är mer pandemiska och vilka tror vi kommer bli bestående. Och jag har gjort det egentligen utifrån utgångspunkten att ha jobbat ungefär halva mitt liv i politiken på olika sätt, gjort det i några olika omgångar. Både på i partipolitiken men också i regeringskansli och i den typen av strukturer och alltid jobbat väldigt mycket med strategi och kommunikation. Men sen 2013 så var det antingen sista eller senaste gången jag var inne i politiken, det återstår väl att se. Men sen dess har jag gjort en rad olika saker. Jag har både skrivit fackböcker och skönlitteratur. Mina fackböcker har handlat väldigt, väldigt mycket om just framtidsfrågor men också kommunikation, berättelser. Jag har skrivit skönlitterära böcker, jag har skrivit en trilogi som handlar om politik och makt som egentligen är ett sätt jag hade kunnat skriva det facklitterärt, jag gjorde det skönlitterärt. Det har också sen blivit tv-serier, vilket är väldigt roligt. Och någonstans så har jag alltid jobbat med berättande på olika sätt. Idag så skriver jag mycket och föreläser, men jag är också i väldigt hög grad och tilltagande grad entreprenör. Engagerad i en rad olika nya startup-företag. Själv så tycker jag att det kanske är det bästa sättet att faktiskt lära sig någonting nytt. Att träffa människor som med lust och energi kastar sig på någonting och har väldigt stor tilltro till det man gör. Men min bakgrund är alltså att både har jobbat i företagsvärlden men också i liksom offentliga strukturer. Så det är lite grann min bakgrund och utifrån vilket perspektiv jag ser detta. Jag har gjort den här med Kjell och Nordström. Vi började lära känna varandra någonstans 2013-14 och vi skrev först en bok som heter Urban Express som var en global trendspaning som egentligen landade ut väldigt mycket i att vi såg städer och inte minst kvinnor och kvinnor på frammarsch som stora förändringskrafter. Och Kjell har då en bakgrund, han är forskare på Handelshögskolan och jobbar väldigt mycket med globala företag. Så det var någonstans vår utgångspunkt det här, att kombinera mitt perspektiv som kanske är mer nationellt, mer samhällsorienterat, med hans perspektiv som handlar mer om ekonomi och globala frågor. Och det som hände någonstans, det tror jag hände väldigt många av oss, det var ju förra året när pandemin kom, att vi kände att det var väldigt, väldigt svårt att försöka liksom analysera tillvaron. Det var svårt att försöka förstå vad det som nu händer, vad det kommer betyda framåt. Och om man börjar i änden egentligen, vad man hade fel. För lite grann är det så att den här boken och våra tankar kom ut i början av det här året kan man säga. Det kom egentligen under mellandagarna förra året, den 28 december. Så börjar vi nu se resultatet. Resultatet börjar trilla in när vi ser hur regioner, kommuner, myndigheter, företag och andra planerar för livet efter pandemin. Jag tänkte börja egentligen i den ändan
det vi hade väldigt fel, det var egentligen vi och alla, ska jag säga, bedömare hade väldigt mycket fel. Och det var att vi var alldeles för mycket dysterkvistar. Om vi backar bandet liksom ett år och några månader till mars-april förra året, så var själva utgångspunkten att det här kommer drabba oss väldigt hårt. Vi pratade om att BNP, kanske en tredjedel, skulle försvinna. Det var otänkbart för väldigt många företag som jobbar med internationell handel att tro att det gick att upprätthålla försäljning, utveckling, logistik i en värld när vi stängde av egentligen hela det globala systemet, flyget och så vidare. Tittar man var vi står idag så ser vi några saker. Vi ser att vår ekonomi och egentligen de allra flesta länders ekonomi, även om de nordiska står sig starkare, att vi är mycket, mycket mer robusta. Vi tappar inte 30%, vi tappade 3% förra året. Tittar vi på hur det ser ut i år och de kommande åren så pekar det mot gyllene tider framöver. Vi har tillväxtprognoser i Sverige på 4%, i USA 6% plus. Världsekonomin bedöms de kommande åren ha den högsta tillväxten på 50 år. Givetvis så beror detta mycket på offentliga stimulanser. Men ändå, bilden är en helt annan. Det andra vi kan konstatera, det är att vi människor, individer, medarbetare, företagare och andra, vi var mycket, mycket mer anpassningsbara än vi trodde. Vi kan se det på område efter område, i och för sig under tvång, så har vi anpassat oss, vi har utvecklat nya sätt att agera. Det har skett i hela landet, det har skett bland unga, det har skett bland äldre, det har skett i storstad, det har skett i landsbygd. Så det är också en enorm omställningsförmåga som detta visar. Och lite grann så började för oss växa fram en bild av att där vi står idag, det var att vi hade utvecklat, vi brukar tänka på det som en högteknologisk Ferrari. Vi hade byggt upp bredbanden, Ericsson hade köpt in Teams. Stockholms stad exempelvis, som ett exempel på en kommun, hade köpt in Teams. Men vi hade inte använt tekniken. Det kom ett yttre tvång och vi testade, helt plötsligt så tryckte vi på gaspedalen och vi märkte att det fanns en enorm kraft. Och det någonstans är själva liksom utgångspunkten av vår slutsats, att ska man se vilken typ av förändringskraft pandemin är, så ska vi se den som en tidsmaskin. Den innebär att vi plötsligt förflyttar oss i huvudsak fram i tiden. Och jag skulle säga att när det gäller just digitalisering i meningen vår förmåga att interagera digitalt, men också vår förmåga att ta del av upplevelser digitalt, så var det någonstans så att vi vaknade kanske en majdag 2020, men egentligen så var det en majdag 2030. Så kraftigt och så snabbt har vi rört oss fram i tiden. På vissa områden, jag vill bara ha sagt detta, så ser vi också hur vi rör oss, vad jag tycker man kan säga, tillbaka i tiden. Ett sådant område är ju exempelvis absolut fattigdom. Innan pandemin så levde vi egentligen alla, eller de flesta av oss, i världsbilden och tron och bedömningen att vi är på väg att faktiskt jobba bort detta. Hela utvecklingen i världen var att vi är på väg att avskaffa den absoluta fattigdomen. Nu ser vi hur den ökar. Vi ser hur polariseringen ökar. Och vi ser också hur pandemin slår väldigt olika mot olika länder. Och vi ser också hur de som hade det tufft innan pandemin tenderar att vara de som har det tuffast efter pandemin. Medan många som hade bra förspänt, goda möjligheter innan pandemin, också tar sig ur pandemin, ofta ännu starkare. Så på vissa håll rör vi oss bakåt, men i huvudsak så rör vi oss framåt. Och det betyder att en utveckling som vi på olika områden såg var på väg att hända går nog mycket, mycket snabbare. Och utgångspunkten lite grann i detta, det är ju en syn på oss som människor. Vår utgångspunkt har varit två egentligen. För det första att vi människor är sociala varelser. Och det är alldeles uppenbart så att egentligen alla analyser och undersökningar om vad folk uppskattar och vad folk inte uppskattar i att leva i ett samhälle med den typen av restriktioner vi har,
pekar på att det är den sociala dimensionen som vi saknar. Både känslan av samhörighet men också access till sociala relationer på ett sätt som vi känner att vi måste hålla tillbaka. Vi ser också att det finns en ganska stark åldersstruktur här. Unga människor tenderar i mycket, mycket högre grad att sakna sociala relationer. Det är de som mest saknar kontoret och arbetsplatsen. Medan människor som är mitt i livet uppåt, där är sötman av ökad flexibilitet mycket, mycket större. Men vi är sociala varelser. Det andra är att vi människor är vanedjur. Och det här är ju helt centralt därför att ju längre tid en pandemi pågår, desto högre grad kommer vi att adaptera nya vanor. Och eftersom vi är ganska lata vanedjur så tenderar vår utgångspunkt att vara att behålla de vanor vi har. Och det är det som gör att förra våren, återigen om vi går dit, så var ju de flestas utgångspunkt att det här kommer gå över. Och vi kommer gå tillbaka till de gamla vanorna. Nu har det pågått länge. Och det innebär att vi kommer att tillägna oss de nya vanorna. Och det är det här som är frågan då. Vilka är de nya vanorna? Och innan vi går in på det så tänkte jag att det finns en annan dimension som är central. Därför att någonstans så lever vi i en ganska tydlig tidshorisont nu. Oaktat att ingenting större händer. Och det innebär att vi har ett vaccin på plats rekordsnabbt, ett år. Polio exempelvis tog 47 år. Andra vaccin har tagit mellan 10 till 16 år. Nu är vi på ett år. Men vi är en utveckling mot att vaccinera oss. Signalsystemet är tydligt att vi håller på att avveckla restriktioner snarare än att liksom behålla dem. Och då är frågan så här, hur kommer fasen se ut från att vara i en pandemi till att gå in i någon typ av postpandemiskt samhälle? Och då kan man säga att det finns tre stycken scenarios. Det första är ett man kan kalla för ett jojo-scenario. Det är egentligen det här att vi kommer vaccinera oss, vi tar bort restriktionerna och sen går vi tillbaka till livet som vi levde innan pandemin. Vi kommer jobba på kontoren, vi kommer börja affärsresa och vi liksom återskapar samhället och dess strukturer och vanor som de var. Det andra kan jag säga, det är någon typ av håll avstånd scenario, nämligen att vi kommer i hög grad fortsätta leva våra liv som vi lever nu, fast utan restriktioner och tvång. Social distansering, utbrett distansarbete, begränsat internationellt resande och så vidare och så vidare. Och det tredje då, det är någon typ av hybridscenario som innebär att vi kommer behålla en hel del av det vi gör nu. Men vi kommer att ta vara på de möjligheter som i hög grad följer av att slippa restriktioner. Och vår slutsats redan när vi skrev den här, det var ju att det hybridscenariot som är det som ett land som Sverige kommer att gå. Och när vi nu ser resultatet lite grann, det här är ju liksom som Eurovision, att man skrev den här boken och börjar resultaten trilla in. Så ser vi att det är väldigt påtagligt så att ser vi hur vi människor, vilka förväntningar vi har framöver, ser vi hur företag som arbetsgivare planerar, även regioner och myndigheter, så är det väldigt tydligt så att det som är själva utgångspunkten, det är att ställa oss frågan, hur kan vi kombinera det fysiska med det digitala? Och man tar några exempel bara. Jakob och Marcus Wallenberg var ute förra veckan och pratade om hur de ser att framtidens styrelsearbete kommer att ske. Deras slutsats var att vi kommer gå från 6 fysiska styrelsemöten till 4 digitala och 4 fysiska. Ericsson har fattat beslut om att halvera budgeten för internationellt affärsresande. Så att jag skulle säga på område efter område, och vi ser det i det stora men vi ser det också i det lilla. Ett sånt där litet område som man kan tycka är intressant men som säger någonting om det här som tidsmaskin, pandemin, det är livesända begravningar. Jag pratade med begravningsbranschen faktiskt och de sa att de har kämpat för det i många år. Plötsligt så går det. Och det är också någonting som de ser helt självklart att man kommer att behålla. Och vad är det då som vi kommer att behålla och vad kommer vi inte behålla? På vilka områden ser vi att det här hybrida tänkandet kommer att bli starkt? Och hur kommer det påverka oss som människor? Det är någonstans själva utgångspunkten. Och jag tror
att i allt detta så växer det nu fram en princip, en logik kan man säga. Och den logiken innebär att allt det som handlar om funktion, att lösa problem, att uppdatera prislister, att stämma av det som vi som medborgare har gjort när vi, hur vi har betraktat stadens funktion, att göra ärenden. Allt som handlar om funktion tenderar vi att göra digitalt för att använda så lite energi som möjligt. Men det som handlar om utveckling, sociala relationer, kultur, det kommer vi att satsa på det fysiska mötet. Och en del framöver tror jag i både ledarskap och samhällsutveckling kommer att handla om att hitta den här mixen, sättet att arbeta, att fundera på. Om man exempelvis är arbetsgivare, vilken typ av uppgifter vi har handlar om funktion och kan man därmed lösa digitalt eller via distansarbete och vilken typ av uppgifter lämpar sig bäst för det fysiska. Och så ser man exempelvis nu att man utformar kontor och allting. Så att en tydlig princip som egentligen skär genom allting. Men vad vi gjort då är att vi har identifierat några områden. Det vi är väldigt övertygade om att de kommer påverkas av pandemin och att de kommer påverkas av det hybrida tänkandet. Och jag tänkte att det första är ju ganska givet och det är det som jag har egentligen nämnt. Det handlar egentligen om digitaliseringen i sig. Och det handlar både om relationer oss människor emellan, men det handlar också om processer inom egentligen vad vi än gör. Att nu har vi testat, vi har tryckt på den här gaspedalen och ser egentligen vilka mänskliga beteenden kan vi ersättas av det digitala. Och hittills har vi gjort det väldigt tydligt i det som handlar om mänsklig interaktion. Men det är en enormt snabb digitaliseringsresa som nu sker och som man skulle säga påverkar alla områden. Så det är det någonstans det övergripande. Och vad får det då effekt någonstans? Jo, jag skulle säga att det första och det jag tror blir det allra mest tydliga, det är att det här förändrar både arbetsliv och ledarskap. Jag tror att det får väldigt, väldigt omfattande effekter på arbetsmarknaden. Och jag ska komma in på det sen. Jag tror att det i sin tur kommer få effekter på exempelvis hur platser och städer kommer att utformas framöver. Men om man enkelt tittar på det så kan man säga att det finns lite olika undersökningar, men man bedömer någonstans idag, och det här är ju en växande andel, att ungefär 25-30% ungefär av alla på arbetsmarknaden har jobb som i mindre eller större utsträckning kan utföras på distans. Av de här så är den allmänna bedömningen att vi kommer att gå från att ha jobbat hemma eller på distans, det behöver inte vara hemma, en halv dag i veckan till ungefär 2 dagar i veckan. De flesta undersökningar i Sverige är ganska samstämmiga kring detta. Som pekar på att det arbetsgivare och andra nu ställer in sig på, det är att skapa liksom ett arbetsliv som bygger på att man är en majoritet, kanske en knapp majoritet av tiden på sin traditionella arbetsplats och resten någon annanstans. Jag tror att det här kommer betyda att vi kommer att gå från världsbilden, perspektivet, strukturen där vi har liksom en arbetsplats till att vi kommer att ha 4 olika arbetsplatser. Och de här 4 arbetsplatserna är för det första det traditionella kontoret får vi säga i det här fallet, för det rör sig i huvudsak om tjänstesektorn. Och det traditionella kontoret ser vi inte så traditionellt längre, utan är det någonting man tittar på nu så är det hur kan man omvandla kontoren från mindre av öppna kontorslandskap, färre arbetsplatser, mer sociala ytor. Hur kan man göra kontoren så att kontoren lockar människor och där man måste också förtjäna människor att vara på kontoren. Så kontoren i sig är en stor omställning men spelar en avgörande roll. Det andra är ju hemmen, hemarbetsplatsen som har blivit någonting som vi verkligen har prövat det senaste året. Och väldigt mycket pekar på att just hemmet kommer att fortsätta vara en viktig del i arbetsplatsen. För många har ju det varit ofrivilligt och vi ser ju inte minst hur unga människor som kanske ofta bor trångbott, osäkert, känner en väldig längtan till kontoret. Så vi har arbetsplatsen, vi har hemmet, vi har de tredje rummen, det som vi kan kalla för kaféer, restauranger, hotell,
coworking, vad det nu månde vara. Men andra platser för arbete. Och det fjärde är de digitala rummen. Så vi kommer att arbeta på fyra olika platser. Och jag tror att man kan se det så att vi har nu under ett års tid, under tvång, hittat ett nytt sätt att arbeta. Det har skapat en möjlighet för oss människor, de av oss som jobbar i den här arbetsmarknaden, att få smaka på flexibilitetens sötma. Det sparar tidstjuvar. Många upplever att det leder till ökad produktivitet. Att man är mer effektiv, framförallt när det gäller uppgifter som kräver koncentration eller administration. Medan många upplever också att känslan av samhörighet blir svårare. Det finns också, vilket är intressant just nu, flera ganska studier kring de liksom mer sociala och nästan fysiska konsekvenserna av detta. Det finns något som man brukar kalla för Zoom-fatig. Som ett begrepp man använder vad det betyder, exempelvis att sitta och se sig själv på skärm hela dagarna. Det är någonting som väldigt få psykologer skulle rekommendera någon att stirra sig själv i en spegel hela dagarna, men det är det vi gör. Att vi har varandra väldigt nära, och det menar psykologerna, att vi har varandra inom vår egna privata zon. Och allt det här skulle jag säga pekar på att det är ett område som kommer vara i fokus för innovation. Vi kommer hitta sätt som gör att vi kan arbeta med det här på ett sätt som är bättre fysiskt. Det visar sig också, kan man säga, att när man frågar människor om vad är baksidan av att jobba på distans, så är det många som upplever rörelse och hälsa. Man rör sig mycket mindre när man sitter hemma. Man hade kunnat tro att det är tvärtom, men så är det inte. Så att arbetslivet förändras, det drivs av distansarbete. Man kan säga att det här är ju den största arbetsmarknadsförstoringen vi någonsin har sett. Och det som är intressant här egentligen, det är ju liksom att det finns ett sätt att se på det, lite romantiskt, att det är klart att det är attraktivt att bosätta sig utanför staden, men koppla upp sig mot en storstads arbetsmarknadsregion och dess löneläge. Men det som också kommer att ske, det är ju att det här kommer att vara ett fall för globalisering, för på samma sätt som man kan jobba med människor som sitter på olika ställen i Sverige, så kommer vi i tilltagande grad, vi har sett det redan väldigt mycket på olika bristyrken som utvecklare och annat, så kommer vi kunna arbeta med människor som sitter i Warszawa, Hanoi eller någon annanstans. Så att vi har en utveckling, men vi ser också, skulle jag säga, en tilltagande globalisering i allt det här. Så arbetslivet förändras. Det här förändrar också ledarskapet och medarbetarskapet. Det som händer, upplever jag väldigt tydligt, är att det sker en förskjutning av ansvar från det gemensamma också till individen. Där när man jobbar mer geografiskt oberoende så tar man ett större ansvar, och det här med att självledarskap blir plötsligt någonting som blir på riktigt. Men det här ställer framförallt, skulle jag säga, nya krav på ledarskap. Och vad jag tror det är, vad det innebär, det är att vi kommer att se utvecklingen av ett nytt ledarskap. Vissa kallar för distansledarskap. Men det kommer kräva att vi är mycket, mycket mer visionära och målinriktade. Att alla som arbetar i en organisation ser och förstår vad den egna uppgiften leder till i relation till helheten. Även om man inte sitter i samma fysiska rum. Lyckas vi inte med det, så är risken att vi går från stuprör, som ju tidigare varit problemet, till sugrör, där vi egentligen vi gör vår grej, men vi vet inte vad någon annan gör. Så ledarskapet blir väl mer målinriktat. Ledarskapet behöver bli mer kommunikativt. Ledarskapet behöver bli mer empatiskt i meningen att kunna förstå hur människor mår när man inte har dem i samma fysiska rum. Men också förstå hur man kan skapa ett sätt att arbeta i en miljö som tar vara på potentialen hos alla människor att växa. Och samtidigt då, med allt det här, det målinriktade, det kommunikativa, så krävs det att vi är mer strukturerade. För är det någonting vi märker när vi jobbar mycket mer geografiskt oberoende, och det ser vi framför allt hos de företag som har gjort det länge, det är att det kräver mycket, mycket mer struktur. Och så strukturerade processer som leder i olika riktningar. Så det är en helt annan typ av ledarskap. Jag tror att det här kommer få stora konsekvenser för makt också. Får gärna kommentera, men
Men undersökningar som görs exempelvis kring det, om vi kallar för distansledarskap, visar ju att kvinnor känner sig mycket, mycket mer komfortabla med detta än vad män gör. Och jag tror att det hotar väldigt mycket av de maktstrukturer som finns. Så att jag tror själv att det här kommer leda till en ytterligare acceleration av kvinnors frammarsch i företag, i ledande ställningar och som ägare på olika sätt. Så att arbetslivet förändras, ledarskapet förändras, sättet vi kommunicerar förändras. Redan tidigare så såg vi hur liksom alla breda masskanaler ersattes av att vi snarare har massa konversationer. Vi såg hur förmågan att berätta blev allt viktigare i alla verksamheter, inte minst i ledarskapet. En stark berättelse med starka symboler skapar också möjlighet för var och en att berätta saker och ting vidare. Och allt det här förstärks. Så att arbetslivet förstärks påtagligt. Jag tror att det här kommer att vara i centrum för diskussionen de kommande åren. Och även om det här kanske gäller en fjärdedel av vår arbetsmarknad, så tror jag att det kommer att ha så oerhört mycket fokus. Och det är också så att vi befinner oss i en fullständigt unik tid. En tid där egentligen alla arbetsgivare, oavsett om det är myndigheter, regioner, kommuner, företag, alla ställer sig nu frågan: hur ska vi arbeta framöver? Hur ska vi förhålla oss till distansarbete? Vad är vårt sätt? Och i allt det här så tror jag att vi kommer få se jättemycket olika experiment. Och vi kommer också se mer av struktur. Därför att det är klart att en helt fri arbetsmarknad, det är nog ingen som ser framför sig. Utan det kommer handla i varje fall om att balansera vad är optimalt för organisationen. Och hur kan man skapa och balansera det mot medarbetarnas önskemål om flexibilitet? Och det kommer se olika ut. Och jag tror att det inte är otänkbart att vi framöver kommer ha distansonsdagar. En dag i veckan när vi försöker så mycket som möjligt förlägga uppgifter som kan göras på distans. Och vem vet, då kanske vi får AVs på tisdagar helt plötsligt också. Så att saker och ting förändras. Så arbetslivet förändras påtagligt. Det andra ska jag säga, det är ju värderingar. Också jättetydligt hur ett antal värderingar har accelererat under pandemin. Hållbarhet är en sån, den var redan stark tidigare. Den har i Norden och inte minst i Sverige varit väldigt stark, den ekologiska hållbarheten. Den har förstärkts, nu ser vi att den är mycket, mycket mer holistisk, handlar också om en social hållbarhet. Vi ser att naturen har blivit mycket viktigare. Man kallar det för naturalism, egentligen att ha ett väldigt starkt emotionellt förhållningssätt till naturen. Outdoor, allting som handlar om närhet till naturen blir viktigare. Vi ser i många hur stadsgeografin förändras, hur platser i Sverige som erbjuder en kombination av urbana kvaliteter och naturupplevelser är väldigt, väldigt attraktiva. Men vi ser också hur det lokala blir allt viktigare. I alla dimensioner. Lokalt, hur företag har skapat lokala värdekedjor. Lokalt i meningen att vi som medborgare premierar mycket mer det lokala. Och sist, flexibilitet. Flexibilitet är uppenbart det nya svarta, skulle jag säga, i hur vi förhåller oss till vårt liv, vårt sätt att bo, vårt sätt att leva, vårt sätt att arbeta. Och det finns två saker som står ut nu när man tittar på: vad säger människor är viktigt hos en arbetsgivare? Om vi jämför nu med tiden innan pandemin. Det första är att flexibilitet blir mycket, mycket viktigare. Och det andra är kvaliteten i ledarskapet. Och det sista är inte så konstigt, därför att det är klart att i förändringar prövas ledarskap. Så värderingar förändras. Ett annat område, när vi skrev boken Urban Express, som jag sa innan, 2014, så myntade vi ett begrepp som vi kallade för GUD, att globalisering, urbanisering och digitalisering, en het GUD också med klimatförändringarna, har egentligen haft hela världen liksom i sitt grepp och satt agendan egentligen för det allra mesta. Det vi ser nu, och det såg vi redan tendenser innan pandemin också, det är hur globaliseringen i dess traditionella form utmanas. Globaliseringen i meningen att vi skapar globala företag med globala värdekedjor. Med idén att förlägga olika delar i processen i de delar i världen där det är mest optimalt.
Ofta var det produktion i låglöneländer. Någonting som gjorde att vi såg massiva investeringar i Asien, så Asien kunde resa sig ur fattigdom. Och vi designade grejer i Kalifornien och sålde grejer i andra länder. Så att vi skapade väldigt komplexa globala värdekedjor. Allt skulle ske just in time för att spara så mycket kostnader som möjligt. Och redan innan pandemin såg vi hur automatisering, nämligen att för att producera någonting idag så krävs det mindre och mindre människa och mer maskin. Hur det gjorde att vi industrialiserade, skapade automatiserade produktionsprocesser, inte minst i norra Europa. Och den här utvecklingen fullständigt accelererar nu när vi ser hur företag hämtar hem, försöker få sina värdekedjor bli mycket mer lokala. Jag var i Småland för några veckor sedan och det sa företagen har aldrig gått så bra. Därför att nu söker alla komponenter lokalt som man har kontroll över. Man pratar om företagsförsäkringar, man vill ha lokala, man pratar om IT-konsulter, man vill ha lokala, man försöker skapa lokala värdekedjor. Och lite grann så går vi från det globala till det regionala. Och jag tror att det kommer bli väldigt tydligt framöver. Inom andra områden däremot, som kunskaper, information, hur vi delar dem, arbetskraft i den distansarbetsmarknaden, så blir vi mer globala. Så globaliseringen förändras med den här traditionella globaliseringen. Jag tror vi kommer att se det i ett massivt minskat affärsresande. Och vi kommer att se det på olika sätt. Så arbetslivet förändras. Globaliseringens traditionella form utmanas. Sen ser vi en annan väldigt intressant utveckling. Och det är hur detta påverkar platser. Och inte minst hur det påverkar städer. För det synes bara så att människors vilja till flexibilitet, vilja till livskvalitet, nu slår igenom massivt i våra städer. Inte minst koppla ihop detta med ambitionen om hållbarhet. Och det första som händer nu under pandemin, det är ju att städer blir lite grann som donuts. De blir tomma i mitten. Och väldigt mycket händer i donuten, i stadsdelarna, i kranskommuner. Och det bygger mycket på att vi inte arbetar på våra traditionella jobb i våra ofta funktionsorienterade städer, utan vi arbetar hemma, vi flyttar vår konsumtion närmare dit vi bor. Och det finns inte, skulle jag säga idag, en svensk stad som inte har en diskussion om framtidens stadskärna. Vad ska citykärnan vara? Så det är en väldigt tydlig utveckling. Det som också händer, och det drivs framförallt av i stora städer, det är en idé som jag ska säga nu börjar få hela världen i sitt grepp. Det kallas för 15-minuters staden. Idén är ganska enkel. Idén handlar om att var du än bor så ska du inom 15 minuter per fots eller per cykel kunna leva ditt dagliga liv. Allt du behöver för livet ska finnas där. Social service, arbetsmarknad, handel, men också naturupplevelser och möjligheten till bruk och återbruk ur ett hållbarhetsperspektiv. I stora städer, det drivs ska jag säga av Paris, men jättestort i städer som Barcelona, men också London, Ottawa. Det finns något som heter C40 som består av 97 megastäder i världen som vill gå före i hållbarhet. De har definierat den här staden som the role model efter pandemin. Och det handlar egentligen om att skapa städer, att gå från städer som är funktionsorienterade. Där du bor på ett ställe, arbetar på ett ställe, till städer som decentraliseras. Exempelvis, det tydligaste exemplet jag säger är Barcelona. Deras idé är att skapa 500 superkvarter där allt det här finns. Och av dem, i de här 500 superkvarteren så ska bilen vara borta i 70% av ytan. Och när vi tar bort den egenägda bilen, platsen för bilen, frigörs ytor. Så det är väldigt stora förändringar som sker just nu när det gäller städer. Handel, strukturomvandling fortsätter. Vi ser mer av hantverk. Jag är övertygad. Vi kommer se mycket mer kultur. Vi kommer få se städer som huserar platser för arbete på ett sätt som vi inte har sett tidigare. Så städer är i förändring. Och tittar man på Sverige så händer någonting väldigt intressant just nu. Stockholm, för första gången på jag vet inte hur länge, så har vi ett negativt flyttnetto. Och jag säger det för att jag är i Stockholm just nu.
Medan vi ser hur tillväxten, framtidstron, bostadsprojekten i det vi kallar för medelstora städer, regionhuvudstäder, inte minst norra Sverige, växer som tåget. Och då kan man fråga sig, hur kommer det sig att medelstora städer växer som tåget? Jo, de är 15 minuters städer. Allt det som stora städer kämpar med att åstadkomma. Att skapa det hyperlokala i den stora staden är de medelstora städerna. Och vi ser också i Sverige hur mycket av investeringar hamnar i de stora, liksom i de här nya medelstora städerna. Det som händer i Norrland som är drivet av hållbarhet är fantastiskt och det accelererar tack vare pandemin. Och det sista man kan säga egentligen kring pandemin, det nämnde jag tidigare lite grann, det är också att den leder till en ökad polarisering. En polarisering i många, många dimensioner. Vi har länge sett en polarisering i termer av inkomster i Sverige. Fler tjänar mycket, fler tjänar lite och färre tjänar däremellan. Och det här är en utveckling vi har sett i Sverige, men egentligen i hela västvärlden, när vi trycker tillbaka medelklassen. Och lite grann går vi från ett ekonomiskt system som bygger på en växande medelklass som ständigt känner att man får det bättre till en ekonomi som blir mer en tvåtaktsmotor. Och det här ska jag säga förstärks. Det förstärks också av att vi får en arbetsmarknad nu som gör att vissa kommer få ökad flexibilitet, andra inte. Och det har vi redan sett hur det har också blivit ett inslag lite grann i vissa av de fackliga organisationerna har sett att argumentera, tycker det är väldigt intressant. Så att det är mycket som händer, men återigen, pandemin, tidsmaskin, accelererar utvecklingen. Vi ser det i arbetslivet, vi ser det i digitaliseringen, i värderingar, i utmaningen av globaliseringen och inte minst hur städer och platser förändras. Frågan är då så här, hur ska vi förhålla oss till detta? Det är en värld som förändras. Jag skulle säga att det som händer nu, tror jag, är någonting väldigt formativt. Formativt i meningen att man kan se utvecklingen i världen i trappsteg. Ibland kommer vi till en punkt när vi öppnar upp oss själva. Vi öppnar upp oss för innovation, nya sätt att tänka, nya beteenden, nya beslut. Och jag tror precis vi är i ett sånt läge just nu. Det kommer drivas mycket av arbetslivets förändring. Därför att ju mer omfattande arbetslivets förändring blir, desto större kommer effekterna bli på allting annat. Och det första jag tror som är helt centralt i detta, det är ju att vara nyfiken. Jag tror att nyfikenhet, att vara öppen som individ i allt detta är helt centralt. Jag tror att bestämma sig för hur att förhålla sig till detta på ett sätt som också är proaktivt, att fundera på vad betyder det för mig? Vad betyder det för mitt kompetensbehov? Både mig som person men också den yrkesroll jag har. Och jag tror vi kommer få se framöver de kommande åren lite grann att om vi har den här högteknologiska Ferrarin, vi trycker på gasen, vi kommer ur pandemin med nya typer av beteenden. De här nya beteenden kommer ligga till grund för en stor våg av innovation, nya sätt att arbeta. I allt det här så ser vi hur vi kommer ha både samhällsekonomiska och statsfinansiella utmaningar framöver. Så vi kommer dessutom, tror jag, ha ett press på oss att öka det vi kallar för produktivitet. Att försöka skapa resultat på ett sätt som kräver mindre resurser. Så det är liksom det ena, det här med nyfikenhet. Jag tror också att vi ska tänka så här att om man återigen går tillbaka till innan pandemin så var det ju väldigt mycket diskussion och kring hur hanterar vi ett samhälle med snabb kunskapsutveckling. Och den här förskjutningen som skedde väldigt tydligt som jag upplever från det gemensamma till individen att själv löpande fylla på sin egen kompetens. Den tror jag kommer bli viktigare, alltså kompetensförsörjningen över livet i en tid av snabb förändring och hög innovation. Den kommer fortsätta. Jag skulle säga att när det gäller kompetens så tror jag det finns några saker både ur ett individperspektiv men också ur ett professionellt perspektiv som är viktigt. Det första handlar ju såklart om teknologi.
Och då menar jag inte teknologi i meningen att förstå liksom ettor och nollor, men teknologi i meningen att förstå hur man kan använda teknologi och skapa de här hybrida lösningarna i vad vi än gör. Att ha ett öppet och nyfiket förhållningssätt till det. Det andra jag tror, och här tror jag att vi kommer behöva ta en stor diskussion i hela utbildningssystemet, men det handlar egentligen om medarbetarskapet. Därför att i ett läge när mer ansvar handlar om den enskilde medarbetaren, så är frågan hur förbereder oss för detta? Självledarskapet, hur får vi det som en självklar del? Jag tror att om man återigen tittar på Sverige och Norden, att våra förutsättningar är väldigt, väldigt goda i detta. Vi har ganska platta organisationer och vår förmåga att kunna gå från en arbetsplats till att jobba mer geografiskt oberoende kommer vara väsentligt bättre, tror jag, än länder som har mycket mer av hierarkiska strukturer. Men frågan är, hur ser vi till att rusta oss själva och våra medmänniskor kring detta? Och sen tror jag ledarskapet, att vi kommer att behöva utveckla vårt ledarskap på ett sätt som vi inte har gjort tidigare. Jag skulle sist vilja säga så här att bortsett från allting jag har pratat om, så kan man återgå när jag pratar om de här scenarierna, att nu är det ganska tydligt. Vi befinner oss i en pandemi, vi kommer att gå ur pandemin. Det finns de här scenarierna, men det finns någonting annat också. Och egentligen all erfarenhet pekar på att efter pesten så kommer festen. När vi går ur en pandemi, när vi går ut i det här läget, vi har haft restriktioner på oss, så kommer vi vilja fjärma oss som människor till den här tiden. Och vad vi kommer att göra, tror jag, är att vi kommer gå in i vad man kan kalla för det glada 20-talet. Vi kommer att sätta på oss höga hattar. Vi kommer umgås socialt på ett sätt vi inte gjort tidigare. Vi kommer äta mat som är byggd på höjden, färgglad med tomteblås. Och det är någonting som jag tror kan vara väldigt hoppfullt. Om det kommer i höst vet jag inte. Om det kommer nästa vår får vi se. Men att vi gör det är jag helt övertygad om. Tack så mycket. Ska vi se också om det kommer lite kommentarer där. Ja, tack så jättemycket. Ja, det har kommit in en del frågor. Jag tänker att vi ser hur många vi hinner helt enkelt. Och du får svara så gott det går. Och några har du liksom varit inne lite på redan. Och vi har en fråga från Matilda. Hänger lagstiftningen med när vi jobbar hemma? Var drar man gränsen för arbetsplats och arbetsgivarens ansvar för min arbetsplats i hemmet? Och ja, men det är någonting som vi också hanterar fackligt såklart, men och jag tycker du var inne lite på det med ledarskap, men gärna höra. Jag skulle säga att lagstiftningen hänger inte med. Och jag tror att det är ganska naturligt. Jag har ju varit statssekreterare på statsrådsberedningen, så jag vet ju hur det är att vara i den politiska strukturen under en kris som denna. Jag tror att det kommer finnas ett stort behov av lagstiftning på det här området. Jag tror att om det blir ett utbrett distansarbete, att vi måste verkligen fundera på hur skattekraften och skatteunderlaget kan följa med där människor är. Därför att annars är man skriven i en låglönekommun och sen så jobbar man någonstans på distans och tar del av all välfärd och allt annat som finns där. Men det finns en dimension till som jag tycker är viktig i detta. Jag tycker att det är intressant att se nu hur väldigt många företag, och jag säger företag, är väldigt aktiva i detta. Länsförsäkring exempelvis pratar om att skapa liksom helt kontorsfria arbeten, skapa tillitsmanifest. Medan jag upplever att den offentliga sektorn har varit mycket mer på efterkälken när det gäller hur man ser på distansarbete. Och jag tänker sådär att en stor fördel med det här, det är också att det här skapar ju möjlighet för hela Sverige att leva på ett sätt som inte fanns tidigare. Och då har vi haft idén tidigare, när man ser på exempelvis myndigheter, att då flyttar vi ut myndigheter från städer. Stora städer till mindre städer har det ofta varit. Men det kan ju också vara så att myndigheterna skulle kunna gå före och säga att vi ska i så långt det går möjliga distansarbete, därför att det är bra för Sverige. Jag tror och har hört att det finns en sån process igång nu. Leds av näringsministern, men jag tror att det skulle vara väldigt bra om kommuner, regioner och politiken också gick före här och sa, vad tycker vi önskar? Vad är ett bra arbetsliv? Ja, men precis. Och det kanske nästa fråga leder lite in på det här.
Undrar vad du tror om hemarbete kommer bygga på frivillighet eller om det mer kommer formaliseras i kollektiv eller anställningsavtal? Jag tror man ska se på det här hur man ska lägga till en dimension i detta, och det är ju det vi kallar för fragmentiseringen av arbetsmarknaden eller gig-ekonomin. Att samtidigt som arbetsgivare som har sina strukturer tillåter distansarbete så fortsätter utvecklingen mot ökat frilansarbete. Och jag skulle säga att det är inte alltid i frivillighet utan det är ganska mycket ofrivilligt, jag är ganska säker på. Så jag skulle säga att det här är en utveckling man kan notera. I alla dess delar så är det inte alls positiv. Den drivs inte alls alltid av frivillighet. Så jag tror att vi kommer att hitta former. Jag tror det här är en mycket större fråga. Men jag tror att vi måste på något sätt hitta framtidens kollektivavtal i en arbetsmarknad som är mycket mer flexibel och rörlig. Jag tror att det finns en massa, det är väldigt ineffektivt att ha en arbetsmarknad utan tydliga strukturer. Jag tror att det som har drivit svensk framgång mycket har varit trygghet. Vi har varit trygga och därmed har vi vågat ta risker. Det är i kombination med ekonomiska incitament. Klart, allt det här naggas i kanten nu. Jag skulle också vilja säga så här att det är så lätt att tänka att hemmet blir den naturliga platsen för att arbeta utanför arbetsplatsen. Jag tror inte det är säkert så. Jag tror det kommer att växa fram massa platser där vi kommer att kunna arbeta. Det finns bostadsrättsföreningar nu som gör om sina lokaler till arbetsplatser. Allmännyttiga företag tänker likadant. Det exploderar tror jag kommer att göra, fortsätta göra coworking. Så vi kommer att hitta en massa nya platser att arbeta om som inte nödvändigtvis är hemmet. Mm. Ja. Spännande. Jag skulle säga att det är ganska hårdkokt av en arbetsgivare att kräva att man ska inrätta en hemarbetsplats utan att stå för fiolerna. Men då är ju skattemyndigheterna, de är inte helt positiva till att arbetsgivaren får göra det. Så det krävs nya strukturer här. Ja, men absolut. Precis som du säger, det är ju inte, och du var inne på det också, unga personer kanske inte alltid har möjlighet det är så lätt att man tänker nu att nu har vi en tid när alla som kan arbeta hemma ska försöka arbeta hemma. Nästa fas kommer ju handla, hoppas jag, bygga på frivillighet. Nämligen det är ju flexibiliteten som är intressant. Inte att känna ett tvång att jobba hemma. Det vore ju oerhört dystert. Men jag tror att många kommer också känna att man sparar så mycket tidstjuvar. Du vet, slippa pendling, det skapar en helt annan typ av effektivitet. Och jag tror att vi kommer märka att vissa typer av uppgifter lämpar sig väl att göra utanför kontoret och vissa gör det inte. Och sen kommer vi hitta strukturer, hur kan man då koncentrera den här typen av uppgifter till vissa dagar och så vidare. Sen så har vi en kommentar här från Lena. Jag tror att du har rätt med att jämställdheten kommer att påverkas, kanske till och med öka med distansarbete. Skillnaden mellan mäns och kvinnors val av arbete och arbetsgivare minskar om arbete kan bedrivas så här flexibelt. För trots allt är det kvinnor som väljer hem och barn i första hand generaliserat. Så det är en kommentar. Ja, men jag tror fortfarande att det finns väldigt tydliga strukturer, inte minst kring familjebildningen. Det ser man ju också. I Sverige är det inte så, tyvärr. Men i många amerikanska städer så känner unga kvinnor mer än unga män. Men efter familjebildningen förändras den. Så det är klart att det är ju en struktur som vi måste fortsätta kämpa bort. Men jag tror att det finns väldigt mycket nu som accelererar kvinnors frammarsch på arbetsmarknaden. Ska vi se. Just det, sen så du var inne en del där på kring stadens stadsplanering. Så jag tror att vi kanske lämnar det lite hur vårt blandade beteende, du har pratat om det. Flexibiliteten att arbeta mer på distans kan innebära att gränsen mellan arbete, privatliv, fritid suddas ut. Tror du det finns en risk att många upplever mer stress på grund av detta? Och det här är en fråga från Tobias. Absolut. Jag tror att det här är en helt ny miljö.
Jag tror både det handlar om den här att gränsdragningen är svårare. Många undersökningar nu visar också att människor arbetar mer när man arbetar på distans än när man är på kontoret. Jag tror framför allt att det svåra kommer bli hur vi får återkoppling, hur vi tolkar huruvida vårt arbete belönas eller inte belönas. Det är mycket, mycket svårare när vi är på distans. Jag tror att det här, inte minst bland unga människor, kommer skapa väldigt mycket oro. Vi vet ju att unga människor har liksom den här. Man söker ständigt, liksom. Man lägger i, gör ett inlägg och får man inte en massa likes efter en sekund så känner man sig att man är helt värdelös. Det är klart att vara chef och ledare för unga människor kommer att vara tufft. Kommer kräva en annan typ av feedback och sådär. Så jag är helt övertygad om att förutom det här Zoom-fatig så vi kommer att se stora psykosociala utmaningar. Å andra sidan så är det många som vittnar om att det här skapar stora vinster. Man känner mindre stress över att man inte får ihop arbete och fritid. Så jag tror att det slår lite olika. Men det kommer att förändra. Och jag tror att som på många områden så de av oss som känner att vi har en kompetens, att vi är trygga i den, att den kompetensen är stark och betyder någonting. Vi kommer att tycka att det är en fantastisk arbetsmarknad. Medan andra människor som mer känner att allt det nya som händer hotar mig och min möjlighet framåt. De tror jag kommer känna sig mer hotade. Så det är liksom det är en annan typ av arbetsmarknad och nya typer av sociala utmaningar växer fram. Och kopplat till det så är det en fråga från EA som undrar lite hur långt du tror det kan gå med den här negativa påverkan av distansarbete på psykisk hälsa innan ledarskapet faktiskt omformas och utvecklas för att möta de nya kompetenser och rutiner som krävs av ledarskapet för att bemöta de här. Ja, och svaret på den, det blir egentligen två tror jag. Det ena är liksom hur omfattande blir distansarbete i en tid utan restriktioner? Och det andra är ju då, jag tror att det ser ganska olika ut. Jag tror att det finns en hel del ledare, ofta ledare som kanske inte har allt för stora personalansvar, som är väldigt duktiga på detta. Det finns ju många organisationer och företag som har jobbat med detta under ganska lång tid. Så jag tror att bilden ser lite olika ut. Men jag tror att den här bilden är väldigt tydlig i ledare som har kastat sig in i detta. Som ganska mycket famlar, det är helt naturligt. Men återigen, jag tror att den tid vi går emot är en tid snarare av flexibilitet. Där vi möjliggör för dem som vill jobba på distans att göra det. Och i de undersökningar som görs, jag tror att senast jag läste så uppgav medarbetarna att de skulle vilja arbeta 2,1 dagar i snitt i veckan på distans. Och arbetsgivarna sa 1,9. Så det är där någonstans hamnar man. Men jag tror att det, poängen här är ju en omställning av ledarskapet. Och jag tror att det tuffa kommer kanske vara i offentlig sektor. Där man ofta har strukturer, där man har väldigt mycket personalansvar i vissa fall och så vidare. Det är klart, det är tufft. Så mindre personalgrupper ger bättre förutsättningar? Jag tror det. Och framförallt ett ledarskap som är väldigt tydligt. Tydligt ledarskap tror jag belönar sig rätt. Här har vi en fråga. Ser man en utveckling gällande landsbygden utmanas även urbaniseringen? Jag tror faktiskt att när vi skrev den här Urban Express-boken så skrev vi att det enda som kan hota städers framväxt och urbaniseringen vore en pandemi. Och det här skrev vi då 2014. Och vår slutsats är ju så här att nej, det hotar inte urbaniseringen. Däremot så ser vi hur städer förändras. Städer blir mer i den meningen mer lika landsbygden. Men det som är väldigt påtagligt då, det är ju att mindre orter och medelstora städer växer i attraktion. Stadsnära landsbygd, alltså landsbygden med den ändå känd man kan accessa en större ort eller stad, växer i attraktion. Så att jag skulle säga att det här skapar ett momentum för delar av landsbygden.
Sen om det hotar urbaniseringen, det vet jag inte. Städer blir mer av regioner och det väldigt mycket handlar om psykologiska avstånd. För alla som bor i Stockholm här vet att även om du pendlar 50 minuter på morgonen så tycker du att du bor i Stockholm. Medan om du sätter dig exempelvis i Visby och så drar du 50 minuter med bil rakt söderut så bor du på landet. Samma avstånd, så tid och geografi och det psykologiska spelar in. Men jag skulle säga att det finns definitivt ett momentum. Och jag tycker att det är superintressant att se hur orter som Växjö, Jönköping, Umeå, Luleå och Skellefteå, alla de har stora projekt, bostadsprojekt, investeringar, företag som går bra, men samtidigt problem med stadskärnan. Mm. Sen så har vi en liten kommentar till det du pratade om med 15 minuters avstånd. Och då skriver Tove, då går vi lite tillbaka till hur första centrumen byggdes på 50-talet och bort från köpcentrum och out. Definitivt, vi går bort ifrån den här idén om den funktionsseparerade staden. Som var så typisk svensk ingenjörskonst. Man ska bo på ett ställe, handla på ett ställe och sen först kom ju köpcentrumen, sen kom externhandelsområden. Och vi var väldigt bilburna. Och det intressanta med de här nya 15 minuters städerna, tanken, det är ju att sluta tänka i termer om mobilitet. För innan var det så att om du är på punkt A och ska till punkt B, då var det hela vår idé var, okej, hur kan du göra det så snabbt som möjligt? Men idag tänker du mycket mer, hur kan jag få B att komma till A? Mm. Så det är en decentralisering, vi liksom, och det här är ju en jätteutmaning för företag och affärer och alla. Nu måste man finnas tillgänglig överallt. Mm. Men skulle du kunna jämföra det då, eller likna det till då, de 50-talets ABC? Ja, ABC eller kanske ännu mer den medeltida staden. Mm. Som var liksom den blandstaden. Mm. Där allting finns. ABC byggde ju på att man blandar funktioner. Mm. Och jag skulle säga definitivt där. Sen är ju utmaningen i Sverige lite grann att vi har en lite otydligt och svagt lokalt ledarskap. Jag skulle säga att i länder med tydliga borgmästare, det är där vi ser utvecklingen som snabbast. Paris har en kvinna som heter Anne Hidalgo som driver detta enormt tydligt. I Sverige så har vi liksom kommunallagen, plan- och bygglagen, kommunens ordförande, det är ganska, ofta ganska otydliga majoriteter. Vi har fastighetsägare som äger ganska spritt och så vidare. Så vi gör mer av samverkan, mer av lokalt ledarskap. Mm. Nu börjar tiden. Mm. Men jag tänker, vi har en fråga från Olga som undrar om du tror att vi kommer bedriva socialt arbete på det klassiska sättet, ansikte mot ansikte, eller om det kommer bli mer digitalt det också. Jag tror att det kommer bli mer digitalt också. Mm. Men jag tror att behovet av socialt arbete kommer att som växer i betydelse. Och jag har ganska länge varit engagerad i SOS barnbyar, jag har suttit i styrelsen och sådär. Det är påtagligt exempelvis hur de psykosociala utmaningarna bland unga, inte minst unga tjejer, ökar. Och hur jag tror att det är, personligen i alla fall, att lösningen handlar väldigt mycket mer om möten mellan människor. Att kunna se sig själv och sitt agerande i relation till andra. Än digitalisering eller medicinering. Jag tror absolut det, men där tror jag just när det gäller sociala dimensioner att det fysiska mötet är fortsatt väldigt starkt. Jag ska säga att jag var med för några månader sedan i en väldigt intressant diskussion om just det här när Stadsmissionen var med. Och deras slutsats var väldigt tydligt att det måste finnas fler fysiska platser där människor kan mötas och där vi kan bedriva socialt arbete. Så där tror jag att det digitala blir mer ett komplement. Mm. Ja, vi har fått in många fler frågor, men vår tid är slut och jag vill tacka dig så jättemycket Per tack. För att du kom hit och tacka er så jättemycket som var med och för ert engagemang och jätteintressanta frågor. Vill ni vara med på fler event så är det bara att ni kikar in på vår hemsida akademssr.se/kalender eller /event. Ja, tack för idag. Gå ut och njut av solen om ni har någon sådan där ni är. Bra, det ska vi göra här i alla fall. Ja, det ska vi. Bra, tackar. Tack.